kan ju bestämma en gjutning 2-3 veckor i förväg. Och jag behöver aldrig fundera över att oj, kommer han eller inte, utan de före, då är han här och armerar. Leif Wernersson heter jag. Jobbar som platschef på Aros bygg och förvaltning. Vi är en lokal byggare som vilken annan byggare som helst. Vi är 60 hantverkare och 20 stycken tjänstemän ungefär. Sen han öppnade eget har jag använt honom. Jag törs inte säga många år, 5 år kanske eller någonting. Så jag kunde tro att det är. Så jag har använt det i alla år. De gör ju bra jobb. Jobben är aldrig någonting att klaga på. Och sen ställer de upp. För när man är mitt inne i city och jobbar som jag är nu då, och har varit på Centra också då, och kvarteret Kål och Filmstaden, så då kräver det ibland, eller ganska ofta, att man jobbar efter ordinarie tid. Eller före och efter ordinarie tid. Och det har han alltid ställt upp på. Alltså vi kan gjuta 5:30 på morgonen ibland, och vi kan gjuta 8:00 på kvällarna. De flesta jobben han har gjort åt mig, och jag tror att många jobb till Aros bygg, men definitivt de jobben jag håller i, de har han fått gjort på löpande. Och det märkte jag väl ganska tidigt i början, att ett löpande jobb som jag gör, det blir inte dyrare än att man tar in diesel från olika. För att han gör jobben och sen åker han iväg. Ofta de här tidiga morgonjobben, då har han haft någon annan betongplatta han skulle gjuta, alltså under dagen och så här. Så att prisnivån ligger väldigt bra. Så allting fungerar jättebra.